6 mars och jag ska göra min februari-favoriter. Jag har haft lite så här strul här med mina månadsfavoriter, för ibland har jag haft några kategorier, ibland har jag andra kategorier. Men nu tror jag har bra kategorier, hoppas jag. Så vi får se hur det går nu. Så vi sätter igång helt enkelt med kroppsprodukter. Denna månaden har jag verkligen gillat min The Body Shop Coco Mania Shower Cream. Den är slut. Och jag har en påse här. Den här Victoria's Secret-påsen. Där kommer jag samla tomma produkter till en My Empties. Så jag hade en till liten sån. Så nu är det så mycket jag använt i den här. Och sen så har jag en sån jättestor. Man märker att jag gillar den här. Och den luktar verkligen choklad. Och alltså, vem vill inte lukta choklad? Sen så har jag gillat The Body Shop Strawberry Shower Gel. Som du ser här så den används riktigt, riktigt mycket. Det är liksom pytte lite kvar. Men seriöst var den här lite gott. Ifall det är något som jag ska lukta på i hela mitt liv, då kommer det vara den här. Och jag har ju den här i handsprit också, och den är liksom, den använder jag riktigt mycket. En annan kroppsprodukt som jag gillat väldigt mycket under februari är min I Love Strawberry and Blackberry Body Scrub. Det är ju så här lite kvar. Så att den här har jag använt riktigt mycket. Och jag gillar den så fruktansvärt alltså. Den luktar så himlans gott och den rengör huden helt amazing. Jag har den i vanilj, men jag tycker att den här luktar mycket godare. Nu kommer jag över till hudvårdsprodukter. Har jag använt min The Body Shop Foaming Facial Wash. Den är slut och jag vill hemskt gärna ha en ny. För jag gillar den riktigt mycket. Alltså det blir ett mousse man pumpar ut och rengör ansiktet med. Och jag tycker den funkar skitbra. Alltså man märker verkligen hur huden blir frisk. Men jag gillar den riktigt, riktigt mycket. Så den har jag använt kanon mycket. En annan rengöring som jag har gillat riktigt, riktigt mycket. Det är min Good Things Stay Clean. Purifying Cleanser Superfruit Extracts Mango and Blueberry. Och detta är Good Things. Det är en ungdomsserie. Som är fri från massa olika ämnen som inte är bra liksom. Och den här är kanske typ så kvar. Ja, någonstans där. Och jag använder den så in i vassen mycket. Så den här har jag använt riktigt mycket. Sen så är det mina makeup-servetter. De har köpt jag på Dollarstore för 10 kronor. De är inte de bästa. Men de funkar ändå för att kosta bara 10 kronor. Och liksom, jag vill inte köpa någonting som bara kommer ligga här sen. Så jag använder dem. Men jag tycker att de funkar bra, för de har väldigt mycket så här makeup remover på dem som är lite blöta och sånt där. Och jag gillar dem ändå för att de kostar liksom bara 10 kronor. Så att, ja. Sen efter duschen så använder jag alltid min Good Things Face of the Day Moisturizing Cream. Den lägger jag efter duschen, för de har fortfarande lite fuktigt ansikte. Så då gillar jag att jobba in den. Och alltså, den här har jag haft i ungefär ett halvår. Och den är fortfarande helt full. För man behöver inte alls ta mycket. Och den är verkligen riktigt, riktigt bra. Och jag gillar den väldigt mycket och så. För huden blir väl så här mjuk och len. Sen också från Good Things är en Stop That Spot. Det är en liten kräm. Som tar bort finnar och liksom... Jag kommer aldrig mer få några finnar. Okej, kanske jag får. Men alltså, den här lilla mackapären är skitbra. Och den tar verkligen bort finnar och så. Och den är verkligen riktigt, riktigt bra. Den här är också helt full. Även för jag har använt den typ varje dag i ett halvår. Så den här gillar jag väldigt mycket. Sen kan vi gå över till hårprodukter. Jag har använt väldigt mycket mitt Herbal shampoo och balsam. Och de här då ska jag göra så att håret blir längre. Jag har glömt av hur länge jag använt de här dock. Nu så är mitt hår, så det går ju här. Och när jag började så var mitt hår här uppe typ. Jag kom på att det stod man skulle använda det varannan dag. Och jag har inte varje dag, men det har liksom inte slitit på håret eller någonting. Men jag kom på en grej för att hålla kvar produkterna längre liksom. Då tar jag schampot och jobbar in i hårbotten. För man ska inte ha det i hela håret. Då man jobbar in i hårbotten. Sen så tar jag min härliga... min, vad heter det, duschmössa. Och då har jag allt hår där inne. Och sen så då har jag schampot i. Och samtidigt som schampot i så rengör jag min kropp. Sen så när jag rengör då
sköljt av, så tar jag av den här och sköljer av mitt hår. Så då har jag liksom schampot varit i väldigt länge. Och sen så tar jag då conditioner. Så ja, de har jag använt riktigt, riktigt mycket. De dagarna som jag då inte använder Hairbell schampot, då använder jag mitt Amika schampo. Och det är så här mycket är det kvar i det. Och jag tycker att det fungerar riktigt, riktigt bra och jag gillar det väldigt mycket. Så. Sen har jag använt verkligen min Amika Living Cream. Så mycket är det kvar. Och då när jag kommer ut i duschen så är mitt hår lite så här. Det kan vara lite torrt ibland. Så då tar jag så här. Pumpar ut lite. Gnuggar in. Och sen så jobbar jag bara. Jag jobbar upp ungefär till över öronen. För jag vill inte ha det någonstans i min hårbotten. För då kan det lätt bli fett håret. Men jag jobbar ganska mycket här nere och lite här uppe vid öronen. Min Schwarzkopf Gliss Hair Repair Oil Elixir. Har jag använt väldigt mycket i topparna. Det är ett tips. Eftersom att min Moroccan Oil är slut. Alltså fatta hur mycket jag vill ha nu sån här. Alltså. Alltså jag blir sur för att den inte är. Alltså den finns inte med mig längre. Så jag istället för Moroccan Oil har använt den här. Men den funkar ju. Syns det är bra. Ja. Inget kan ju slå Moroccan Oil men. Den här funkar så länge. Varje morgon så använder jag mitt Straight Up Smoothing Balm. Då pumpar jag ut lite. Och jag jobbar lite så här. Och jobbar över håret. I luggen lite. Och så får bort allt babyhår. Och jag tycker det funkar jättebra. Alltså detta då ska ju ta bort allt friss helt enkelt. Och den, alltså. Jag gillar den riktigt, riktigt mycket. Sen har jag använt mitt Amika hårspray väldigt mycket. Detta är min andra förpackning. Och jag gillar detta. Detta är mitt favoritschampo. Det här är ett fint schampo! Detta är mitt favorit hårspray. Och nu så ska jag gå över till sminkprodukter. De andra morgonerna har jag gjort så här att jag har tagit alla produkter jag använt. Den här concealer jag använt, den här foundation jag använt. Men nu så ska jag göra så att jag kommer ta... Men denna concealer är ny. Och jag använder väldigt mycket så sådär. Ja. Så jag kommer inte gå igenom hela sminkrutinen. Liksom. Den här kajalen, den här eyeliner, den här läppstiftet, den här läppglanset. Jag har provat på denna Maybelline The Smoother Skin Retexturing Primer. Den kommer då från Maybelline. Och den tar jag min foundationborste och lägger på näsan och lite här under ögonen och i pannan och hakan. Alltså jag gillar den här väldigt, väldigt mycket. Det är en riktigt, riktigt bra primer. Och mitt smink håller mycket längre jämfört med när jag inte använder den här. Men den här är väldigt bra och den har jag använt väldigt mycket under februari. En concealer jag har använt väldigt mycket, det är Maybellines Age Revived Concealer. Och det är så mycket kvar. Och jag har använt den här så galet mycket för den är riktigt, riktigt bra. Och det är som en svamp som man då duttar under ögonen typ. Och jag gillar den väldigt, väldigt mycket. Den slår ju liksom inte Garnier's Rolona till Dark Circus Concealer. Men jag gärna för jag testar den här väldigt länge. Och därför har jag använt den här väldigt mycket. Och jag vill gärna variera lite. Jag vill inte använda Garnier's hela tiden. Jag vill inte använda samma puder hela tiden. Jag vill gärna testa massa produkter. Så jag testar den här och detta är verkligen riktigt bra concealer. Och jag tipsar verkligen till er. Och man kan köpa den här på craigcreep.se tror jag. Det är min jag därifrån i alla fall. Jag är fortfarande väldigt så här ljus. Så jag kan inte använda alla puder liksom. Så då har jag använt mitt Fit Me puder. Det är nummer 120 Classic Ivory. Och detta är ett väldigt ljust puder. Och då kan jag använda det under vintertiderna. Jag tycker detta pudret är väldigt, väldigt bra. Men det slår ju inte Elfs puder. Vad heter det nu? Det är ju bra att veta. Elfs Translucent Matte Fine Powder. Oj, det har gått sönder lite så här, men ni ser ju lite det kvar. Jag har en backup, men denna är mycket mörkare. Ja, ni kan ju jämföra. Så den här använder jag under vintern. Och den här använder jag inte under vintern. Ja. Jag har verkligen gillat två stycken mascaror. Och det är denna från CoverGirl. Det är deras Clump Crusher by Lash Blast. Den ser ut så här och den kommer då, som sagt från CoverGirl. Och alltså den separerar fransarna. Inga klumpar allt i en clump crusher. Alltså det blir verkligen inga klumpar på fransarna. Och alltså de är så himla separerade, långa och fina och så. Och den här har jag verkligen alltså älskat under februari. Så detta är min nya favoritmaskara. Någonting jag använder riktigt mycket är mitt Baby Lips. Det är Pink Punch.
Och det ser ut så här, och det är väldigt, väldigt vardagligt läppbalsam. Med fin färg, så den har jag använt väldigt mycket. Sen två stycken till läppprodukter. Det är L'Oreal's läppstift nummer 06 Aphrodite Scarlet typ. Det ser ut så här och det är en jättefin färg. Så ser den ut och den är jätte moisturizing och ger jättefint resultat. Det är väldigt, väldigt naturligt och inte alls överdrivet. Så den här kan jag använda varje dag. Om man vill ha ett läppglans på det, då har jag det här från L'Oreal. Det är nummer 200 Princess. Det är typ pricklikadan färg, fast det är läppglans. Och detta kan man också ha för sig eller med läppstiftet. Och jag gillar det väldigt, väldigt mycket och jag tycker det är en väldigt snygg förpackning. Då går jag över till den doften jag använt mest under februari. Och det är då min Enchanted Apple Victoria's Secret Body Mist. Det är Red Apple and Watery Hyacinth. Ja, jag har ingen aning hur det uttalas. Men det är i alla fall den här. Den luktar verkligen äpple och så. Den luktar verkligen skitgott. Och detta har varit min favoritdoft under februari. Nu går jag till fashion. Mitt favoritplagg under februari har såklart varit min mjukisdress från Cubus. Och här underdelen. Alltså den är så himla mjuk och jag verkligen lever i den konstant. Sen vet jag inte, jag tror inte jag använt något så här speciellt typ så här fashionista. Mitt favorit snacks under februari månad. Nej, alltså seriöst, jag kan inte komma på någonting. Huh, det har väl varit lösgodis. Gills iste. Det borde jag göra, det är väl lite snacks för mig. Alltså jag dricker det konstant varje dag. En påse per dag. That's the thing. Woo. Nu går jag över till favorit tv-program. Och mitt favorit tv-program under februari, det har varit Melodifestivalen, som jag har kollat på väldigt mycket. Jag tycker det är kul att kolla på. Och på lördag final. Woop woop. Sen ska jag kolla på Ponyakuten. Favoritlåt under februari. Min favoritlåt har nu varit Gigid Agostino bla bla bla. Jag länkar den i beskrivningen till den låten. Så kan ni lyssna på den. Jag vet inte, jag tycker att jag diggar till den lite. Min favoritfärg under februari. Min favoritfärg, vad kan det varit? Nej, det är väl de vanliga färgerna som jag alltid använder. Liksom. Det är grå, vit, beige, svart. Det har inte varit någon specifik färg som jag använt mer under februari. Favoritfilm under februari. Min favoritfilm under februari månad har såklart varit Frost. Jag såg den för bara någon vecka sedan eller någonting. Med Karin och Matilda när de sov över. Och jag verkligen gillar Frost väldigt mycket. Den är så himla gullig gjord. Alltså. Och sen nu till den sista kategorin. Vad jag längtar till under mars månad. Vad som kommer bli spännande nu under mars månad. Alltså nästa månad som har kommit nu liksom efter februari. Nu i mars så fyller jag år. Jag fyller 13 den 23 mars. Och jag är så spänd. Det ska bli väldigt, väldigt kul. På fredag nästa vecka ska jag till Halmstad. Det är snarligt webbdagarna i Stockholm fast i Halmstad. Och så, ja. Men detta var min februari favoriter. Och jag hoppas att ni är nöjd med den här videon. Lika mycket som jag är. Nej, men hoppas att ni är nöjd med den här videon helt enkelt. Så hörs vi.